Han är med Therese. Therese nattar han. Ja. Men inte sluta då! Jag såg den du la upp på mig. Men Mikael! Facebook. Så jävla fel, va? Git! Kom igen, dansa nu då. Git. Facebook! Eller vad var det du skrek? Nej, kan du ta en halv kopp faktiskt. Johan Så att jag kan servar. vara vaken i natt. Tack. Du var vaken, va? Jajamensan. Vad ska du göra där? Jag vet inte. Jag ska vara vaken. Varför ska du... Film kanske. Spela. Jag lägger upp den här på Facebook.